Attitydmässan och jag har träffat på en av de hetaste bloggprofilerna här. Det är Foki. Hej. Tjenare, hur är läget? Hej, det var det bra. Vi hängde ju här förra året du och jag. Jag tyckte det var så trevligt, jag kände let's do it again. Yes. Så fint. Du är tillbaka i Sverige för en längre period nu som jag fattat det. Hur länge ska du vara här? Nu ska jag bara vara här i 3 veckor. Mm. Men sen så åker jag tillbaka och sen kommer jag tillbaka hit igen. Och ska stanna här i 2-3 månader. Det är ja. Länge. Länge. Den här tjejen bor alltså i Bangkok och det är där hon jobbar mest. Yes. Berätta mer, hur är livet där borta? Kul, ganska mycket nöjen faktiskt. Är det för mycket nöje? Det kan ju bli för mycket. För när man jobbar så måste man keep up med nöjen också. Jag tänker så här, i Sverige när du går runt så är ju ändå din stil väldigt utstickande. Hur blir det där? Vad tänker folk när de ser dig? Blir det inte så här, oj vad hon på sig? Är det mer, du har koll? Det känns som att jag smälter in faktiskt. Folk blir inte förvånade. Men ibland så får jag ändå liksom blickar att när jag har matchat några kläder som de andra människor inte vågar göra till exempel. Jag har rött hår och ibland så har jag väldigt färgstarka kläder. Så. Coolt. I Sverige då? Är det, tycker folk du är konstig här? Jag vet inte, tycker du? Jag? Nej, jag tycker inte du är konstig. Jag menar att så här, men du har ändå en utstickande stil. Det är ju det som har gjort din vlogg så stor förmodligen. Ja. Nej, men det är ingen konstigt. I Sverige så gillar de dig. Och Europa. För det är det som jag fattade som. Är det här som din största, alltså när du jobbar, är det här som dina läsare finns? Är det här som din publik finns? Exakt, ja det är här. Det är här. För att jag är så himla nischad. Och det är väl det som gör så att det blir intressant. Det är så grymt. Vad gör du här den här veckan? Oj, vad mycket läsare du har nu som står här. Hej! Vad är det du ska göra under attitydmässan? Vad jag ska göra? Ja. Jag ska bara hänga med läsare, som ni ser här. Och sen så ska jag ha en liten visning bara. Den här gången. Ja. Det blir en visning? Ja, en visning. På den där scenen. Med scenen där borta. Med vingar och allting. Häftigt. Häftigt. Kul. Vi ses där.